Du är Djurgården. En bra lördag. Stabilt va? Nej, jag var iskall idag. Men kul att se de unga. Fantastiskt. Ja, vilka inhopp här på slutet. Ja, Viktor Jonis. Han bra speed, Viktor. Ja. Han gör väl ett assist i DG. Så att, det var jättekul att se dem. Det var bra på träning. Kul att de tar för sig match också. Ja. Så att, skön seger. Spontant, så här direkt efter? Ja, spontant. En bättre andra halvlek än första halvlek. Och det är klart att då har man ju med sig dig nu. Kul med några bra inhopp från de yngre. Och kul att några spelare som har varit ute på grund av skada får komma tillbaka och till och med göra mål. Så att, positivt. Spelar hela matchen va? Ja. Ja, kändes det? Bra. Ja. Man är inte trött i flås och så bara, men här känns det bra. Du, det är många utav de yngre. Jag bara spontant pratar med Robban och Axel här lite. Ni får mycket beröm. Hur tyckte du liksom kändes spela med Brendan? Det gick bra. Han är jätteduktig. Det är lite klart man måste lära känna varandra lite bättre och så, men det kändes bra första gången. Ja. Det känns jättebra. Ja. Jag är rolig att jag bara gör mål igen. Du, det var det ditt snyggaste mål eller? Ja, det är snyggast. After 10 mål. Abu! Abu! Men var det snyggt? Jag såg inte. Nej, det är inte snyggt. Nej, inte. Det är bara mål. Bara mål. Ja, det går ju bra. Nej, jag tycker vi lite trögt i början kanske, men sen växer vi in i det. Men det skulle vara ganska trögt nu. Så, det är okej. Okay. Din egen insats? Jag är nöjd. Ja. Kan bättre, men det är okej. Okay. Vad är målet? Ja, det var bra. Lite tur att stötta fram, men det var bra. Ja, det var en bra start på året. Nej, men det var skönt. Roligt att spela match. Skönt framförallt att sätta dit dem. Det var lite jobbigt, fick lite pingislungen, men det var okej. Var det tassan nu i matchen? Ja, jag har varit lite skadad också, jag har inte tränat så jättemycket. Men... Ja, Nordin pratade om i veckan om att så kommer du in idag. Jag trodde inte du var aktuell för spelet. Jo, men det är mina ljumskar som har varit lite. Men det kändes okej, så det var bara att köra. Ja, det var kul. Mm. Lite nervöst i början, men sen släppte det. Man kom in i matchen lite. Ja. Hur mycket har ni spelat ihop, du, Viktor och Jonis? Har ni liksom, ni känner varandra utan innan? Och Jonis känner jag från barn. Ja. Så att det är extra kul att spela med en sån spel. Är ni Rynninge grabbar, bägge eller? Nej. Men vi kände varandra sen vi spelade innebandy nu och små. Sen har vi alltid spelat liksom samma skola och sånt där. Ni har spelat mycket U21 och U19 tidigare. Känner man att det här är en nivå till liksom, tempomässigt? Ja, verkligen. Det är mer fysiskt, det är snabbare tempo. Och man måste liksom tänka mycket mer och snabbare. Ja. Du, vad blir det ikväll nu då? Ikväll kan det bli gå på hockey faktiskt. Ja, och det skulle Kalle göra också. Ja, visst. Det är alltid kul att få spela liksom. Ja. Jag har pratat med lite folk här nu efter matchen. Nästan alla nämner era inhopp liksom. Det hade ju väldigt fint kombinationsspel på högerkanten. Ja, yes. Det sitter väl i där. Misha och jag har spelat en del tillsammans. Så vi hittar en del bra kombinationer. Sen blir det alltid enkelt att hitta bra spel när man har bra spelare runt omkring sig liksom. Ja. Tempomässigt? Ja, det är klart det går mycket snabbare. Man får spela mycket snabbare. Mm. Men det funkar rätt bra ändå. Man har börjat vänt sig efter avlagsträningarna nu. Tidigare under vintern. Har du sagt något om Portugal? Vet ni om ni åker med allihopa? Det som är sagt är väl att vi ska stå på standby lite och avvakta. Då skulle du beskriva känslan i gruppen så här då, här säsongen? Är det bra? Ja, men det tycker jag. Det tycker jag alltid har varit här. Vi har bra sammanhållning och alltså där och sen, vi har börjat bra. Juniorerna har kommit upp och börjat ta för sig mer och mer och tyckte att de gjorde väldigt bra idag när de hoppade in och det känns bra. Det ska bli roligt att lite Atlantic Cup och lite Svenska Cupen matcher börjar nu. Mm. Din egen insats, du gör två baljer. Berätta lite om målen. Det var väl lite ganska enkla mål. Jag är där jag ska vara och sen... Det ena är väl en retur som stöts upp i mitten och det andra är en liten omställning så... Få en passning mot mitten, blir en halvbrytning, gå till mig ändå så trycker jag in dem bara. Men det är skönt att sätta dit dem. Och hur är känslorna nu, Abu? Känns jättebra. Ja. Att det är jättebra signal att jag ska göra mål igen, Abu. Ja. Det känns jättebra.